Hallå allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en liten adventskalenderöppning. Jag hoppas inte ni är tråkiga eller uttråkade på mig än. Idag ska vi öppna inget mindre än By Terry's adventskalender. Det här är deras Twinkle Glow Advent Calendar Limited Edition. Så det här är alltså sjukt lyxiga By Terry's adventskalender. Den här finns bland annat på Lookfantastic nedanför. Jag är ganska säker på att det finns en liten rabattkod till den, i alla fall i inspelande stund. Jag skriver allt sånt här nedanför. Men gud vad kul det ska bli att öppna den här lilla busen. Glöm inte bort att använda min reklamlänk om du ska handla en kalender, den här eller någon annan. Jag spenderar ju en kvarts miljard så här års på adventskalender, och det betyder väldigt mycket för mig om ni vill använda min reklamlänk så jag slipper gå back. Men nu, låt oss börja. Första luckan är här nere. Låt oss börja. Ooh! We're starting with a full size. Det här är By Terry's Lip Expert i färgen Vintage Nude. Och det här är alltså deras matta liquid lipstick. Jag har två stycken matta liquid lipstick från By Terry och två stycken i deras samma förpackning som är mer glossy. Jag tror inte att jag har den här färgen. Det här är Vintage Nude, som det ser ut som en ganska mavig så. Full size, jättetrevlig produkt. En utav få liquid lipstick som jag faktiskt tycker om. Så här års så här mina eksem extremt utblossade. Så jag använder inte jättemycket matta läppstift just nu, men överlag så tycker jag om det jättemycket, speciellt på sommaren och så. Och den här var en jättefin färg och vi börjar med en full size. By Terry sätter förhoppningsvis rubban, eller ribban, långt upp eftersom den här kalendern inte är billig. 1600, 1800. Men som sagt, jag såg på Lookfantastic inspelande stund att det är 20%, kan man använda lite rabattkod. Jag skriver allt sånt här nere vid reklamlänken. Kul, första lucka! Lucka nummer två är, då ska vi se. Oh, I like! Det här är By Terry's, nu ska jag se exakt vad den heter, Balm the Rose i flytande variant. Och den här har jag här framför mig någonstans. Jag orkar inte leta, men det här, den här har jag, för den fick jag i månadens Lookfantastic box. Sjukt va? Jag har använt den jättemycket. Oh, nu vet jag vad den är. Den ligger i min handväska. Jag använde den i morse när jag var så torr om läpparna. Jättefint produkt tycker jag. Jag tycker att deras läppbalsam, alltså den tjockare eller vad man ska säga varianten, den här är helt okej. Men det här är som ett ganska glossy läppbalsam som är jättetrevligt. Också i full size tror jag. Vilket är kanon. De börjar bra. Lucka nummer tre är här nere. Jag älskar lyx. Vi har fått ett CC serum. Nästa är deras Brightening CC serum. Och det här är alltså en glowing base i 7 ml. Jag har ganska mycket produkter från By Terry. En del av saker absolut avgudar jag, som CC paletten de släppte i somras. Deras rouge är helt fantastiska, deras klick-upp-pennor är magiska. Jag tror inte att jag har testat den här, det här blir jättekul, den här kommer jag definitivt att behålla. Det är deras Brightening CC serum i alla fall. Sedan har vi lucka nummer 4 som är här uppe. Lite hudvård till magisen. Ja tack. Det här är By Terry's Balm the Rose Micellar Water. Det här är ändå ganska schysst storlek, det är 30 ml. Alla deras Balm the Rose produkter luktar väldigt mycket ros. Nu gillar jag ros. Min hud tycker också om ros. Men de är väldigt parfymerade. Det får man vara med på. Det tycker jag att mycket av By Terry's grejer är. Men roligt. Lite i den minsta storleken. Men om det fortsätter som temat där med full size så är det okej. Det här är ändå en ganska dyr kalender. Eller ganska dyr. Den är väldigt dyr. Så att jag hoppas att det levererar fler full sizes. Men riktigt kul. Luckorna är fantastiskt enkla att öppna, vilket jag värderar, det vet ni vid det här laget. Oh, en till full size, och det här är deras Crayon Kohl Terribly, deras Precision Waterproof i Black. Vet ni vad det här ser ut som? Det här ser precis ut, undrar om jag har den här framför mig. Jag hade den på läpparna idag. Kolla, det här är en Urban Decay läpppenna. Görs de här i samma fabrik? Det är fan möjligt alltså. De är alltså identiska. I'm just saying. Men det är i alla fall en svart vattenfast gelpenna i full size ifrån By Terry. I love it. Åh, vad roligt. Det här är så roligt. Jag älskar att öppna kalendrar igen. What do we have here? We have deras mascara. Jag tror inte att jag har testat någon mascara ifrån By Terry. Vad tung den är. Den är verkligen lyxig. Det här är i alla fall,
Jag tror i alla fall inte att jag har testat någon mascara ifrån By Terry. Det här är deras Terribly, jag tror att det här är deras standard liksom, deras bestseller. Jag vill inte bryta den och visa hur wanden ser ut för att jag kommer kanske inte spara den. Men den känns väldigt lyxig och sådär. Det kanske blir en spaning. You'll never know. Nummer 7, jag kan inte spara allt men det är så kul. Vi har en till, vad jag kan gissa är en full size, eller i alla fall en väldigt bra storlek. Det här är också från Balm the Rose. Det här är deras lip scrub. Det här är alltså exfolieringen. Och jag älskar förpackningen. Det är som en sån här squeeze tube. Okej. Jag kommer inte ge bort någonting. Lip scrub, I love it. Jag kan redan jag kan redan känna att det här kommer bli en vinnare i min bok. 8, enkel 8. 8, en enkel 8. Oh, den här har jag. Det här är deras samma då, men snälla. Det här är alltså deras Lip Expert i matte också. Och det här är nummer 01 i rött. Och den här brukar jag använda en hel del när det kommer till jultider nu. Det kommer ni att se. Tycker den är jättefin röd och som sagt det är det här matta liquid lipsticket. Absolut fantastiskt, det är precis samma och det är full size. I love it, so far so good. I love it. 9, lucka nummer 9. Där är den compact powder, i Sun Desire. It's so cute. Jag har den här, jag önskar att jag kunde resa med, men jag orkar inte redigera in det där borta. Den här har jag använt jättemycket. Det här är den första produkten som jag testade ifrån By Terry. Och Fredrik köpte den här till mig när han flög någon gång hem från jobbet. Jag älskar den här, jag kommer definitivt att spara den här lilla busen. För den är så gullig. Det är i alla fall ett väldigt bronsigt rouge brukar jag använda det som. Eller som en, om jag bara vill ha en färg på kinden och inte ha tid med saker. Så älskar jag den här och det är så söt storlek. Wow, jag älskar bronzers, highlighter, rouge i deluxe sample sizes. It's the best. Det finns fler runda luckor, tänk om det är fler. Oh my god. Lucka nummer 10. Det här är den bästa lyxkalendern hittills tror jag. Vi har mer Balm the Rose. Och det här är deras all over oil. Är det då en cleansing oil i frågan? Nourish Comforts Softens. Inte lika mycket ros. Jag vet inte, det står faktiskt inte någonstans om det är en rengöringsolja eller om det är en... Nej okej, det står all over oil och sen är det face, body och hair. Så den här kan jag ha överallt alltså. I will put it everywhere after this movies. Okej. Let's go. Gud vad fjantig jag är idag, men jag är så taggad. Ju roligare kalender desto fjantigare blir jag. Lucka nummer 11. Den här har jag velat testa så länge. Det här är By Terry's Hyaluronic Hydra Primer. Och den här är riktigt skön storlek, det här är bra. 15 gram, jag skulle säga ungefär en halv sats, halv storlek, ursäkta mitt läte. Det här är i alla fall en återfuktande men också utjämnande primer. Så himla taggad på att testa den här. Oh my, I love it. Åh så kul. Lucka nummer 12. Vi har en liten Lux handkräm ifrån deras Balm the Rose-serie. Luktar super mycket ros. Super mycket ros. Men absolutely fantastic. I like it. Lite liten storlek kanske för en handkräm. Men en trevlig storlek ändå. Lätt att ha i handväskan. Lätt att plocka med. Lätt att ha stående vid datorn. Roligt. Lucka nummer 13. Den har vi här borta. Åh nej. Men By Terry, det gjorde ju så bra. Jag har fått en sån här liten pappersgrej med deras Balm the Rose face cream. Spelar ingen roll hur lyxigt ett märke är. Jag vill inte betala 1600-1800 kronor vad jag nu betalade och sen få ett pappersprov. Lucka nummer 14. En liten skitpensel. Sluta My Terry, det börjar bli så bra det här. Lucka nummer 15. Vi har fått deras Hyaluronic Powder. Det här är deras Hydra Care Setting Powder. Och om ni har sett min kanal tidigare så vet ni att den här pudret har fått en liten roast av mig.
Och det betyder inte att jag tycker att den är dålig. Jag fick sedan efter den roasten, att jag inte tyckte om den så himla mycket, så fick jag hemskickat ifrån By Terry, PR-firma som har By Terry i Sverige, deras färgade sån här. Och den har jag, de snarare, för att jag har två färger, har jag älskat. Det är någonting bara med den här, det spelar ingen roll om jag applicerar den lite grann, som det är tänkt, ni vet, jättelite med en pensel eller med en puff eller whatever. Den blir vit på mig och den blir chalky på mig. Men däremot den färgade, exklusivt. Men trevligt, någon annan kommer bli jätteglad av att få det. Jag har det fortfarande kvar i full size hemma, men mer för att jämföra saker. Lucka nummer 16. Nej. By Terry inte 2. Sluta. Free sample står det på baksidan. Det var deras glow mask. I don't like it. I'm very upset. Oh, I'm very happy again. Oh, det här är den som jag använder egentligen mest. Det här är By Terry Sleep Expert Shine. Och det här är en jättefin färg. Det är Gypsy Chick. Inte så coolt namn kanske. Är vi inte också lite över att vara lite rasistiska eller? Det tycker jag lite vi har kommit över, hörni. Superfin, klar magenta dock. Love it. Absolut fantastisk, också full size. Fortsätter ni på den här banan så kommer ni få ett pass ändå. Lilla By Terry. 18. Jag visste inte att By Terry gjorde tärningprodukter, visste ni det? Det här är alltså By Terrys. Det ser ut att vara jättemycket skimmer i. Wow. Det här är deras T2 Tan Face and Body. Det är alltså en shaker spray Hydra Bronze. Jävlar vad det luktar gott. Okej. Det här är alltså, jag vet inte om ni ser, men den är jätteskimrig. Okej, vi måste testa den här. Det är glitter i botten som fan. Okej. Det står i alla fall no transfer, sheer infusion, dual matte och satin och tan effekt. Det här kanske blir en sån här grej som jag kommer älska. Det blir dyrt. Det här kommer bli dyrt, hörni. Det har redan blivit för dyrt. More full sizes. Vi har deras lip care Balm the Rose Tinted. Oj. Det här är läppbalsam alltså. Sunny Nude. I ett läppbalsam. Det ser väldigt bronsigt ut. Ser ni? Väldigt, väldigt bronsigt. Men väldigt, väldigt kul. Älskar läppprodukter. Okej. 20. Okej, jag förstår meningen bakom det här. Men här har vi fått då deras CC Brightening igen, Glowing Base i en mörkare färg. Jag förstår. Det här är Immaculate Light och det här är Sunny Flash. Jag förstår. Men lägg dem i samma lucka då. Det är i alla fall inga pappersförpackningar. Det är jättebra att någon med lite mörkare representation ska kunna hitta sin grej. Lucka, det här är ett stick tror jag till ögonen. 21 har vi ett, nu ska vi se. Ombre Black Star Bronze Moon. Ja, det här är som ett kaviarstick eller en ögonskuggsstick. Absolut fantastiskt, de här vet jag har fått lysande rekommendationer. Det här är en typ av produkt som jag gillar, men jag använder typ bara när vi är utomlands eller när vi reser eller är iväg eller jag har väldigt bråttom men måste vara sminkad etc. Det är ingenting jag använder varje dag, men väldigt trevlig produkt. Även en half size är väldigt trevlig tycker jag. 22, det är en rund grej. Det här är väl bara, skyddsplasten faråt. Vi har fått en full size Balm the Rose, det var ju schysst. Jag ska ta upp skyddsplasten sen, men vi har fått en full size Balm the Rose Lip Care. Och jag kan säga det nu. Den här är inte billig och den här är ju full size. Jag gissade på att den här skulle komma men sen blev jag osäker för vi fick så mycket annat i den här serien. Men det här måste ju vara en av By Terrys bästsäljande produkter. Det måste vara en av de mest välkända produkterna By Terry gör. Jättehärligt läppbalsam. Om man gillar ros. Men jag tror att de flesta som gillar By Terry gillar ros för att de är väldigt rosiga. Lucka nummer 23. Där har vi också ifrån Balm the Rose deras By Face Makeup Remover, så det är en sån här olja som man sköker och tar bort sitt ögonsmink till exempel med. Superkul, bra storlek tycker jag ändå. Det måste jag ändå medge.
Nu letar vi efter 24, den är här. Och i lucka nummer 24, ooh, så har vi fått deras, den här har jag läst om, också väldigt omtyckt. Det här är deras Lash Expert Twist Brush. Så beroende på här uppe kan man liksom twista så får man två olika borstar. Den här kommer jag definitivt att ha kvar, men det är double effect mascara då. Så att man tar ut den ur den här, jag vill inte bryta den nu då. Och sen så kan man antingen vrida den åt ett håll för att få längre fransar. Och ett till exempel för att få mer volym. Till exempel, eller det är volym och en och längd ena eller vad det nu är. Supertrevlig, den kommer definitivt ha kvar. Men gud, det här var ändå en bra kalender. Någonstans i bild nu så får ni en sammanfattning på hela kalendern. Det är bra storlekar på saker. Det hade kunnat vara mycket, mycket sämre. Det är inte okej under några omständigheter tycker jag att ta med två stycken luckor med papperspåsar. Oavsett hur bra storlekarna är. Dock är det en hel del fullstorlekar. Vi har läppskrubben, vi har tre läppprodukter, vi har bra storlekar på mascara fick vi full size, vi har fått bra storlekar på både primer, puder, etc. Så en jättetrevlig full size på Bomb the Rose, en jättefin kalender. Men bara om man redan älskar By Terry eller verkligen vill testa flera saker i den här. För By Terry är dyrt, bara de här läppprodukterna jag är ganska säker på kostar ungefär vad den här kalendern kostar. Så det tycker jag är väldigt trevligt. Jättefin kalender, jag är jätteglad att jag köpte den trots att den var dyr som snus. Ha en jättebra dag nu och sen så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!